socialt och fysiskt. Hela min uppväxt har folk berättat för mig. Vad är skolgång? Bara, nej, men du kan fråga vad du vill. Det finns inga dumma frågor. Jo. Det finns hur många dumma frågor som helst. Vi borde inte uppmana folk till det. Vi borde säga, hörru, gör så här. Tänk först. Så kanske du har svaret själv i din hjärna. Och om du ändå inte kommer på svaret, då kan du fråga. Men inte bara prata på, för folk bara... Genom allas liv har man haft 2 stycken i varenda klass som bara... Man vägrar anstränga sig. Alla andra får tänka åt dem. De tänker inte göra det i alla fall. Men man sitter och snackar om typ kungens successionsordningen och bara han håller sig till rätt religion för han gör vad fan han vill. Han står ovanför lagen. Får han sno en Snickers? Ja, han får ta en Snickers. Han är kung. Får han sno en Twix? Han får ta vilken choklad han vill. Det spelar ingen roll vilken choklad det är. Får han skjuta någon? Ja. I huvudet. Vart han vill! Jag skulle älska om kungen gjorde det.